Hej allesammans och välkomna till ytterligare en adventskalenderöppning. Idag ska vi öppna inget mindre än Sniffs adventskalender. Och Sniff är, för er som inte vet det, en parfym prenumerationstjänst, där du varje månad kan få hem en parfym. Och det är lyxiga och nischade parfymer, och ni vet att jag älskar parfym och jag älskar Sniff. Med det sagt så tror jag att jag kommer vara lite negativ i den här videon, för Sniff har haft några helt otroliga adventskalendrar tidigare. Och jag har köpt den här. I år så heter den alltså The Scent Journey. Jag har köpt den här själv, men jag fick en till i mitt paket. Och de har lagt i en liten lapp här som säger att vi såg att du beställde, vi slänger i en till. Jag har också fått en rabattkod, jag kommer lämna den ner i beskrivningen om ni är sugna på handla om Sniff. Jag har inga reklamlänkar, men jag lägger reklamlänkar, eller koden där nedanför. Med det sagt, i år verkar de ha tagit ett helt annat direktiv med sina adventskalender. Jag tror att en del av er kommer att tycka om det och en del kommer att inte tycka om det. Jag lägger bort den av de här för att lite längre bort. Men jag tror att det är så här nämligen, att tidigare så har de ändå haft en hel del andra grejer i sina kalendrar. Det har varit luckor för varje advent, vi har haft en, ja men det har varit en väldigt väldigt rolig kalender för alla oss som har älskat parfym. Men i år så är det alltså 12 stycken luckor. Och vad jag förstår det som så är det bara doft i den här, vilket jag i och för sig verkligen tycker om. Men det är en relativt dyr kalender för ganska lite spänning, eller vad man ska säga. Vi ska se här. Oj. Man börjar med att ta bort lilla sliven. Otroligt vacker. Och det står ju då så här: 12 luckor, 11 dofter. Jag vet inte varför det bara är 11 dofter. Öppna varje dag i början av december, varannan dag fram till jul, eller varför inte öppna en lucka månatligen, jag vet inte hur man säger det ordet ens, i ett år för att förlänga doftresan. Alltså, fair enough. Och jag tror kanske att det här är någonting som Sniff kommer att göra, alltså den här kommer finnas permanent och de bara släpper det nu som en adventskalender. Jag vet inte, ni vet vad jag känner med att jag tycker att kraven för en adventskalender, it is what it is. Alltså jag tycker att det ska vara 24 luckor, kanske 12 om det är bra gjort. För att det kan bli lite mycket med 24 luckor. 24 luckor, det ska vara luckor. Och vi ska ha lite holiday stämning, det behöver inte vara tomtar och så, men det är lite juligt liksom. Eller nej, holiday it, det behöver inte vara just jul. Hur som helst, så är det så här den ser ut. Här kommer då med en liten, okej, nu är jag med. Instruktionsbok, jobbigt tycker jag. Det är två lager med helt enkelt parfymer. Och jag är, det står också lite så här, jag kommer inte hålla på och härja om dem för mycket. Men det står lite så här också, det är som ett litet game liksom, du kan göra det här till en grej. Och jag tror verkligen att jättemånga som älskar parfym skulle tycka att det här var nice. Vi har också fått lite doftpinnar så vi kan sniffa på dem såklart. Och sedan har vi då fått, vi har då också fått information om varje liten sån här. Jag vill också säga då att det kommer en sån här, jag tänker inte visa den då så att ni kan använda allihopa, men det är helt enkelt en rabattkod för 20% av ditt nästa köp på Sniff. Ni vet ju det, vi har pratat om det innan. Är det ett tillägg, super nice. Är det det som är en lucka, inte så nice. Nu ska jag börja med det här i alla fall då. Så vi kommer börja sniffa på nummer 1 och fortsätta hela vägen till lucka nummer 12. Jag tror att jag lägger dem så här så att det blir lite enklare. Och vi kör helt enkelt igång. Sniff. Lucka nummer 1. Let's go. I första så har vi Sniff. Nej. Aj. Det är ett utropstecken, får vi inte veta. Den heter det. Parfymen heter ett frågetecken. Det står så här. Jag ska dofta först. Jag kan ju använda de här doftpinnarna givetvis, så blir det lite lättare. Jag har också öppnat dörren för det här nu så att det kanske inte blir lika mycket. Första doften ifrån Sniffs Scent Journey är från deras egna parfymhus. Det är alltså, frågetecken is a brand new scent from the Sniff line. Vi har dofter som, det är en blomdoft. Det är persika, ros, vetiver. Think about what you would call this scent and send in your submission to scentexpert@sniff.com with the subject Sniff Perfume. Och vi är hela vägen till 14 januari. Det ska jag verkligen bry mig om och göra sen. Så en egen doft ifrån Sniff helt enkelt. Verkligen på tiden. Vi fortsätter till lucka nummer 2.
Och i lucka nummer 2 så har vi, vi har också, vi har fått nya Juliette Has a Gun. Här har vi också skalet, ni vet, till sniff. Och den här tänker inte jag spruta för att jag vet precis vad den här doftar. För att jag har fullstorleken nere i källaren i mitt sminkrum. Det här är Ode to Dullness. Och det här är också en blommig doft ifrån mitt favoritparfymhus, Juliette Has a Gun. Och jag ska också säga det att från början, alltså från länge länge sedan, vi snackar många många år, typ känns det som nu, jag vet inte hur många år, så är det Sniff som har hjälpt mig att välja ut Juliette Has a Gun från början till ett av mina favoritparfymhus. Det är i alla fall Star Anis, Sandalwood och Musk. Det här är en superhärlig doft som jag trodde att jag inte skulle tycka om. Men det är en otrolig doft verkligen. Och det är ju då också Juliette Has a Guns nyaste doft. Och den är absolut trevlig. Den är rik och härlig utan att vara för tung. Ingen huvudvärksparfym, utan den är bara så god. Den tror jag många kommer att tycka om. Jag kommer inte heller ihåg vad jag betalade för den här kalendern, vill jag säga, och jag är ledsen för det. I lucka nummer 3 så är det Fugazi Thirsty. Den här har jag fått i en tidigare, jag har ju en sniff prenumeration. Ja, den här har jag fått tidigare. Det här är en fruity, men för mig är det här inte en fruity. Det här är en parfym, alltså jag förstår att alla parfymer har en kategori till sig. Men det här är en doft som doftar mycket bambu, äpple och galbanum. Jag vet inte hur man säger det på svenska, jag vet inte vad det är på svenska. Och mysk. Och det här är en fruity, men det här är för mig en sån här doft som jag skulle säga grönt. Min vän Angelica Nyqvist hade älskat den här, för hon är, när jag gillar blommor så gillar hon det gröna på växten. Den lägger sig dock och blir mycket, mycket mjukare med mycket mysk och figg, känner jag. Ja, det står här också. Ripe fig finns också i dofterna, vilket jag absolut känner. Oj oj, skål och välkomna. Jag tycker ju att doft är jävla roligt ändå. Lucka nummer 4. I lucka nummer 4 så har vi La Atelier Parfum, deras Cypress Shadow. Och det här måste också vara en fruity, för den är också grön. Det är kanske inte så det funkar, men den här är också grön på toppen i alla fall. Det här har några av mina grejer som jag inte gillar. Juniper Cedar Bergamot. Citrus och fräsch. Den här är absolut citrusig, men den doftar också röv. Alltså jag vet att det här är så jävla hot take, men jag vet att jag klarar inte av när det är för kryddigt. Alltså, missförstå mig rätt. Jag gillar verkligen, ni vet, typ så här rökigt. Tobacco kind of scents. Den typen av kryddigt älskar jag, sandalwood-kryddigheten, eller vad man ska säga. Men vetiver, juniper, bergamot, nej, inte för mig. Väldigt roligt dock. Jag ska också testa alla i lugn och ro, de här parfymerna, på min egen kropp. Det, en doft händer väldigt mycket när det är på kroppen. Vilken snygg. Väldigt mycket när det händer på kroppen. Det här är Sniffs fodral igen, och där har vi fått Sniff, deras egna, eller? 002 Ada. Oj då, den här tror jag att jag kommer att tycka om. Jag tror faktiskt till och med att jag kommer att älska den här. Vi ska se. Jag gillar verkligen det här fodralet. Oj oj oj. Här har vi väldigt, på mig kommer den här bli så jävla pudrig, jag bara känner det på mig. Det här är Woody, alltså gruppen är Woody. Den har Violet, Sandalwood och Amber. Och den är sjukt. Alltså den måste också ha lite tonkabön och vanilj. Det står inte här. Eller? Sandalwood, amber, rich notes of violet. Den måste i alla fall ha lite vanilj och lite tonkaböna i sig. Och det luktar fantastiskt. Jag visste inte att det här är också en sniffparfym. Alltså deras egna in-house. Spännande. Sista då på det här översta locket är lucka nummer 6. Och där har vi från Olibanum, deras saffran. Och den här kommer jag nog inte gilla om. Saffran är inte en favoritnot för mig. Spicy scent group. Okej, jag tar tillbaka allt. Det här är saffran, kryddor, vanilj. Den har också den här, vad heter det? Den här har den här kryddiga grejen, fast som jag tycker om. Men det känns som att den har bara, jag vet inte. Lagt massa, nu börjar det lukta parfymfabriken inne. Jag vet inte vad jag ska förklara.
absolut ljuvlig. Den här, om ni gillar den här typen av doft, ni vet, som tobacco, vanilla och sånt där, ni vet, som är sjukt rökigt och supersött, så kommer ni gilla den här. Med det sagt så är den här mycket mer kryddig och väldigt mycket mer saffran. Okej. Okay. Nu ska vi se här. Jag drar den här lite närmare då. Vi drar upp lucka nummer 7. Från Ne, deras The Opening. Nu ska vi se här. Det här är också en woody scent. Och det här är cardamom, lavendel och sandalwood. Aromatic lavender, vet ni. Det är ju inte heller Magnusens favorit. Inte alls faktiskt. Åh, oh, fy fan. Åh! Oh! Okej, okay, jag gaggade på riktigt. Eller... alltså, jag har så svårt med fel typ av lavendel. Lavendel får finnas lite grann i noter. Men en doft som har mycket lavendel, alltså, som blir... oh, absolut inte. Pass! Lucka nummer 8. Där har vi ifrån Carnier Barcelona, deras TARDIS. Den här är jag ganska säker på att jag också har faktiskt i full storlek. Den är det till och med. Ja, det har jag. Det här är scentgruppen Vanilla och Sweet. Här har ni mig då. Den här har mandel, heliotrope, det vet jag inte vad det är. Och tonkaböna. Den här har jag i full storlek, men jag sprutar den då. Jag måste bara dofta på något gott efter den där lavendeln. Oj, oj, oj. Här pratar vi pudrig, supersöt vanilj. Med super mycket tonkaböna. Älskar. Och gud, det luktar så mycket parfym här inne nu. Åh, när Fredrik kommer hem över en stund och undrar vad fan jag håller på med. Jag bara, jag har öppnat doftkalender. Absolut ljuvlig, supersöt vanilig doft. Här har vi då någonting annat. I lucka nummer 9. Vad är då detta? Ah! Kolla! Okej, älskar ändå. Jag har ju flera, nej inte 100 kanske, men jag har så många sniffparfymer. Jag vet aldrig vad jag ska ha dem. Speciellt när jag har några stycken olika igång. Gud, det är så mycket parfymer här inne. Jag har ju alltid så, det här är då alltså bara en quick guide to scent. Fick man också med, nej gud. The Sniff Scent Groups. Woody, spicy, floral, leather, fruity, citrus, stress och vanilla och sweet. Den här ska jag behålla, jag lägger den åt sidan. Jättekul ändå, om det ska vara något bös i så är jag glad att det är den här som är bös. Nu förstår jag varför det var 11 dofter och 12, eller 11 dofter och 11 luckor. I lucka nummer 10 så har vi också en sniff och det här är en citrus och fresh. Den heter 009 Air och det är deras päron, hedion, jag vet inte vad det är, och mysk. Revitalizing stillness. Sprutar lite här borta nu då. Jag luktar ingenting. Jo då. Väldigt fräsch päron. Den här tror jag att jag kommer tycka om. Men nu är det så mycket dofter här inne. Eventuellt också någonting som jag inte tål. Hör ni det på min nasally? Att jag känner mig... Ni vet att jag är ju allergisk mot bland annat kanel och så. Så det kan vara så att jag behöver skynda på lite. Jag kommer inte dö alltså. Då hade jag redan avbrutit. Luktar jättegott. Men det kan vara så att jag är på gränsen. Att det är någonting som är lite irriterande. Så jag behöver lufta ut här och så. Men lucka nummer 11 då, näst sista, är från Malou, Roleplay Extract. Det är också en woody scent, det är saffron, vetiver och oud. Kan vara en vinnare, kan vara en förlorare i min. Alltså ouden är ju svårslagen. Är det något jag tycker är, alltså det är det sexigaste jag vet, är oud och vanilla ihop. Väldigt, alltså när vi var i Mellanöstern, eller jag både besökt Mellanöstern men också när vi var, alltså har mellanlandat på en mellanöstern flygplats och så, så går jag alltid till Mellanöstern dofterna. Och doftar på en oud vanilla. Och den här är ljuvlig. Det här är dock en oud saffran då. Åh, den här gillar jag kanske bäst av alla. Roleplay alltså från Malou. Den är riktigt härlig. Så ska vi då se vad som är i sista. Jag säger ju då parfym. Men i den sista luckan så har vi från... Fuck, de här franska orden alltså. Och också en vanilla och sweet. Noël au balcon. Ifrån ett tätt. Etat Libre de Orange. Honey, apricot, cinnamon. Åh,
det är ju kanel som jag är dödsallergisk mot. Och jag vågar inte, det är inte säkert att jag är allergisk mot den här. Vi har pratat om det här tidigare när jag har öppnat parfym i år. Det är inte säkert alls att jag är allergisk mot den här. Men jag kan inte sprida den här innan jag redan känner mig lite, när jag redan känner mig lite tjush. Men den tror jag på. Men jag måste göra det under lite säkrare grejer. Och där hörni, har jag öppnat The Scent Journey från Sniff. Jag tävlar ut den här redan för givetvis. Ni ser alla reglerna nere i min beskrivning. Men wow. Alltså jag var jättenegativ först. Förlåt mig Sniff. Ni hörde mig ju att jag var negativ. Men om du gillar parfym så tror jag verkligen att du kommer att tycka att det här är en rolig kalender. Känner du en parfymnörd eller någon som bara vill utforska mer doft, och tycker definitivt att ni ska göra det här eller testa det här. Och om ni inte gör det så kan jag ändå hälsa er att jag tycker att att Sniff har enormt mycket trevliga parfymer och jätteroliga prenumerationstjänster som ni kan kika in på. Det finns en reklamlänk till den här nere i min beskrivning, för kika där om ni är sugna på att i alla fall tävla om den. Och sen så önskar jag er en fantastisk dag, och även om jag köpte min själv så är jag jättetacksam för Sniff att jag fick en till att tävla ut om jag ville. Så tack så jättemycket hörni, så syns vi igen i min nästa video. Mua!